Ja, dagens bilder kommer från familjen Nemlin och Saras traditionella julförberedelser. Nu är det broda dagar då tomten ska iklädas årets jul. Hela familjen är samlad, Sara får också vara med. Och flitighetens lampa lyser över stationsvägen 20. Här följer hela arbetet med sång och glädje. Nej, inte mobilapp. Julsång. Jul, jul, strålande jul. Glans över färgens metaller. Jul, jul, strålande jul. Glans över färgens metaller. Ja, då är jultomten klar. God jul!